Detta är ju början på 1800-talet vi är nu. Ja, det ser inte riktigt så ut, för jag tror inte man hade de här kepsarna på den tiden. Men vi har lämnat canyon och vi har kommit till Pilgrim Rest. Och det var här i början på 1800-talet som man då fann guld. Man fann det första guldet som man kunde vaska fram. Sen växte det här väldigt snabbt och det blev en stor by. Ända fram till 1870 då det började minska. Och 1890, ja, då lades den här byn ner som guldby. Men när de här husen som vi tittar på, de ligger här längs hela gatan som jag filmar och visar er. Och hotellet som vi bor på, ja, det är från de tiderna. Så det känns nästan som man varit tillbaka till mitten på 1800-talet, slutet på 1800-talet. Väldigt spännande ställe att bo på. De här bilderna visar lite grann hur det såg ut på den tiden när det begav sig. 1873, ja, då startade det. Och då kom den bland de första dit, det var Alex Skottkärran Patterson. Han hade lämnat ett trångt område och gick sin egen väg. Han hade en skottkärra, han hade blivit sparkad av sin åsna och då valde han att själv rulla en skottkärra. Här har vi Royal Hotel, ja, det är det mest kända hotellet, och det är också här som finns en bar som då har varit en kyrka. Men tillbaka till Alex. Han gick hela vägen ifrån Kap till Pilgrims Rest. Och han hittade då guld i en flod som då fick namnet Pilgrim. Och det var där det började en gång i tiden. Skottkärran Patterson, ja, det var en tystlåten man. Han berättade ingenting för någon. Och det fick alltså namnet Pilgrims Creek, den här strömmen som han då hittade guld i. Men en annan kille, William Trafford, hittade också guld i samma ådra och samma flod. Och han registrerade sitt inmutning och 1973, ja, då blev det ett guldområde här och i Pilgrims Rest. Och då började guldruschen och väldigt, väldigt mycket folk strömmade till. Och det fanns ungefär 4000 fordringar eller inmutningar på 70-talet. Vi har gått runt här på Pilgrims Rest och då blir man ganska törstig. Vi går in på den här baren. Den har varit en kyrka, Church Bar. Och det känns så lite andligt här inne att ta sig en liten lugnande. Kanske få lite andlig sång. Jag tror inte de sjunger så väldigt mycket här inne. Men Church Bar i Pilgrims Rest, det är en hit. Det skulle ni pröva. En god öl.
Vi är nu på väg upp till kyrkogården. Kyrkogården, varför ska man besöka kyrkogården när man är på ett semesterresa? Jo, det här pilgrimsrest, ja, det fanns ju folk ifrån hela världen som då kom hit. Som jag sa, så var det ju inte de svarta, utan det var alltså då vita ifrån Europa och lite överallt. Så jag är på väg in på kyrkogården och vi har hört talas om han låg en rånare och han låg en svensk. Och det ska vi titta på. Vi har tagit oss upp till kyrkogården här i Pilgrimrest. Ja, det var här som egentligen det började med att den här rånaren som där står blev skjuten. När guldet började komma hit, ja, då fanns det ju lycksökare. Och då kom där även en rånare. Han sprang ifrån byn och så sprang han upp för backarna. Och så sköt man honom i ryggen. Så grävde han ner honom och gjorde en grav. Efter detta blev detta en kyrkogård. Men rånaren som försökte stjäla guld istället för gräva guld, han ligger här. Han fick inte något namn på sin sten. Där står bara rånaren. Vi tittade på rånarens grav, vi fortsatte. Vi hade hört talas om att det skulle finnas en svensk som också var här och grävde guld. Det var nämligen så att det var inte den svarta befolkningen som grävde guld, utan det kom alltså emigranter från Europa överallt när det spred sig att det fanns guld. Och Johan Hammarberg, ja, han ligger begravd här bakom, alltså en svensk, som då försökte finna lyckan här. 1892, ja, då tog det slut, då begravde man John här. Där jag sitter. En liten rolig upplevelse att gå runt och titta på guldgrävarnas begravningsplats. Oh, yeah.